Senior 1 Botkyrka, Senior 1 Bromma, Senior 1 Danderyd. Sen kommer vi lite längre ner på listan. Senior 1 Hässelby Vällingby, Senior 1 Internet, Senior 1 Järfälla, Senior 1 Karlskrona, Senior 1 Kungsholmen, Senior 1 Lidingö, Senior 1 Malmö, Senior 1 Märsta, Senior 1 Norrmalm, Senior 1 Nyköping, Roslagen, Sollefteå, Sollentuna, Solna, Sundsvall, Södermalm, Södertälje, Tyresö, Upplands Väsby, Östermalm, Örebro och Östersund. Uppsala, tack. Vad tog Göteborg med? Göteborg, förlåt mig. Står inte upp stilen, nu skriver jag upp det. Lite rörigt här på slutet. Kan du ta om det här från Upplands Väsby och neråt? Ja. Upplands Väsby och neråt, ja. Och då har vi Uppsala. Och så har vi Örebro, Östermalm och Östersund. Det var närvarande klubbar. Är det någon klubb som inte har blivit uppropad? Jag vill anmäla enligt nu gällande stadgar så är det så att även de klubblösa kan höra av sig innan. Och i så fall ska de höra av sig till kansliet enligt stadgarna. Det har i år icke inkommit någon synpunkt varefter det inte kommer att kunna avges någon röst för klubblösa spel. Kan vi därmed fastställa röstlängden efter den föredragningen som jag har fått från Lars? Ja. Var det